Den negativa trenden som vi lyfter fram, som måste brytas i år, är att vi under de senaste fem åren har haft i snitt en halv procent för höga löneökningar per år. Det ger över tre procent totalt sett med ränta på ränta-effekten. Det klarar inte den konkurrensutsatta delen av industrin, som är exportindustrin och som sätter grunden till att det finns ett välstånd att fördela. Vi lägger oss därför i år på 1,5 procent som är Europanivån, som är ett tak för vad vi ska gå vidare med. Och det skapar så att säga, en långsiktig hållbar löneutveckling som ger konkurrens för industrin. Industrins konkurrenskraft sätter vi i centrum.